Akiolo. Grattis. Tack så mycket. Ja, du kastade ner på innerspår i starten och det blev bra. Ja, det blev helt perfekt för våran del. Jag vet inte om jag kanske var för tidig ner, men det kändes rätt och det blev bra från start. Och sen ville du ha ledningen? Ja, jag provade en stund och den såg lite låg ut så jag tänkte jag prova lite grann, men det ville han inte. Och sen, han slappnade av så mycket den hästen så jag ville att han skulle vara med hela tiden i loppet idag. Idag vill jag vara med. Och vad säger du sen om slutrundan? Ja, det gick jättebra. Han kan vinna mycket enklare, men han sitter och väntar på hästarna. Vad var hästens första seger i karriären? Vad säger du om hästen? Ja, jättefin häst och när han lär sig att ta ut sig hela loppet så kommer det bli bra. Grattis. Tack så mycket. Säger vi till Christian Cagliolo efter vunnit med Flight to Paris.